Idag kör jag en foderrunda. Det blåser 15-20 skuggmeter. Så jag är runt här och fyller på våra foderautomater med vete. Vi har ett antal snäsautomater som står runt om gården på de markerna vi har. I den fyller vi på med vete eller avrens. Fåglarna ser det som finns i tunnan. Pickar på spiralen och ramlar ut en liten giva. Helt perfekt för att utfodra fasan och rackar, men även massor av småfåglar som finns kvar nu i det karga, bistra landskapet. Så ett enkelt sätt för att hjälpa viltet.